Berätta lite, vad ska vi göra nu? Det är fotboll. Och vad tycker vi om att spela fotboll? Det är roligt. Varför då? Det är kul. Hur tror du det kommer gå då? Det går bra. Fotboll är toppen. För alla får spela fotboll. Ja. Varför är det så toppen tycker du? För då kan man verkligen göra mål. Ja. Vad är det roligaste? Att springa. Springa? Ja. Är inte det jobbigt? Jo, det kan vara jobbigt. Det kan vara jobbigt när man är trött. Ja. Tjena Peter. Tjena. Vad tycker du om fotboll? Jo, det är roligt. Ja. Varför då? Därför det är en bra sport och man får bra kondition. Ja, vad tycker du är det absolut roligaste med fotboll? Att man gör mål och lär sig nytt. Ja. Hur gick det då? Sådär. Sådär? Ja. Jag tyckte du var jätteduktig ju. Ja. Ja. Varför är det så roligt att spela fotboll? Tack för fin match allihopa. Jättefint spelat. Bra kämpat. Vi tar bara en kort paus. Vi ska ha lagfoto. Är det jobbigt? Ibland är det jobbigt. Ja, vad är det som är jobbigast tycker du? Alla som att springa. Spelar med. Att springa. Och vad är det absolut roligaste tycker du då? Att vara med sina vänner och leka med varandra och spela. Vi tycker båda chansen upp och så är det kvitterat 2-2.